Hej och välkomna till en ny YouTube-video med mig Fredrik Stenberg. Och återigen så är vi lite här julinspirerade för denna juliga helighet som var på väg att komma hit. Och i år så ska vi prata lite om hopp, drömmar, förväntningar från föregående år. För jag kommer länka förra årets video här någonstans i hörnet. Och sen så kommer vi även prata om årets mål. Och jag hade ju några mål som sagt förra året, bland annat ett körkort. Och det har jag faktiskt gjort. Alltså jag har tagit körkort, jag har körkort. Det krävdes hela 4 uppkörningar och 2 teoriprov. Alltså jag klarade teoriprovet och uppkörningen som vi gjorde skumt. Eftersom det tog så lång tid så var jag tvungen att göra teoriprovet igen. Så teoriprovet har alltid gått bra. Uppkörning som bara... Och även att jag var tvungen att byta körskola. Men efter att jag bytte körskola så gick allting superprima ballerina. Jag blev ju tydligen inte vegetarian. Jag har blivit mindre vegetarian än vad jag var när jag spelade in förra videon. För då åt jag en vegetarisk så någon gång i veckan. Men jag bara, jag är ingen vegetarian mat alls här i mitt liv. Och en partner. Nej. Det har jag inte heller riktigt skaffat. Jag sa ju det, bara ifall man hinner och ifall man skaffar så att... Ja, men nej, ingen kärlek här för Fredda. Men någonting. 2 punkter har jag klarat som går ihop med varandra. Jag ska få ett nytt jobb och har blivit lite mer hälsosam. Jag kanske inte börjat gymma, men jag slutade på ett McDonalds i maj och började på Lidl och jobbar fortfarande på Lidl. Och på grund av att jag slutade på McDonalds slutade jag äta McDonalds varje dag och nu äter jag faktiskt mer hälsosamt. Jag gör matlådor varje dag till jobbet förutom de gångerna jag missade. Så att jag har faktiskt blivit mer hälsosam och fått ett nytt jobb och genom att jag fått ett nytt jobb så har jag även tjänat mer pengar och kan spara mer pengar som även var det förra årets mål. Så att jag har faktiskt klarat ganska många förra årets mål så jag kände faktiskt att jag borde fått typ ett stort tummen upp i kanten. Och sista punkten från förra året var att jag skulle fortsätta med YouTube lika mycket som jag höll på med förra året. Och jag som ni själva vet så att det gick ju inte så jättebra om jag säger så. Jag har ju haft flera pauser tyvärr. Men ja. Vi kör 2020. Hör ett nytt årtionde till och med. Vi kör ett nytt årtionde med dunder och brak. För nu är jag vuxen, jag tjänar mer pengar. Vi kör igång. Och då har vi kommit till 2020 års mål. Första målet för nästa år att jag ska våga säga mer. Nej, alltså jag är en människa som bara... Ja men okej då. Jag kan jobba 53 dagar i rad och göra ingenting. Ja men okej, jag kan jobba då, jag kan fixa det. Jag kan... Och vad kul. Liksom... Jag säger aldrig nej. Aldrig, alltså jag säger ju nej, men oftast nästan aldrig. Jag kan sitta här och gråta, men jag orkar inte jobba 10 dagar i rad. Vill jag jobba imorgon? Ja, men den 11:e dagen vi klarar av detta. Nej, så att ett av nästa mål är att jag ska våga säga nej mer. Och jag ser även fram emot att ha min första riktiga semester. Så jag har ju haft semester innan för Donka, typ jag hade en vecka förra året. Men liksom ta det här, hur många är det? 5 veckor man har, eller 4 veckor, eller 5? Ja, 4. Men jag vet i fall att jag ska ta en vecka mindre. Så att jag har en vecka jag antar kan använda på hösten eller vintern. Eller typ ta en dag där för att du blir klämd så man får en längre helg. Jag ska faktiskt ta hela, men liksom bara tänk dig. Var ledig. 3-4 veckor på raken på sommaren. Alltså jag har ju aldrig varit där sen jag, innan jag började på Donken. Då var jag ju, för liksom jag hade ingen sommarjobb innan det. Men alltså hörni. Jag ska få en första riktiga semester ever. Alltså det är typ det jag taggar mest på i hela livet. Så jag tänker bara, hur är det att ha semester? Jag kommer säkert bli superdeprimerad när jag kommer tillbaka från semester. Men ändå, semester. Och eftersom att jag har tagit körkort så ska jag förhoppningsvis köpa en bil. Jag kommer ju köpa en bil, men jag vet inte riktigt när. Men det är ett stort mål inom nästa år. Om det inte sker nu i december. Vi märker och ser. Men i alla fall nästa år kommer Fredan ha egen bil och brummer runt. Och i det här med att jag blivit mer hälsosam på Lidl så vill jag även, alltså jag vill börja träna mer. Jag har ju friskvårdsbidrag som jag kan använda som går ut i februari så får man ett nytt. Och jag funderar faktiskt på att börja träna eftersom när jag skaffar bil så kommer jag ha mer motivation att kunna åka till gymmet för att ta spårvagn och vänta. Sen ska man byta och sen ska man vänta igen och... Nej, jag tror att jag kommer. Jag kan inte lova helt, men jag tror att större sannolikhet att jag kommer börja träna nu när jag har en bil. Jag ska även tänka till innan jag köper, för jag är inte jättespontan shoppare. Men det är väl bara, det här vill jag ha! Sen kommer jag kanske senare bara, Fredda, varför spenderar du 3000 kronor på en jacka? Eller typ en smink eller vad som helst, utan tänk till innan jag köper. Det är som så här, tänk till några dagar, är det fortfarande lika, vad vill ha? Köp den. Men har det lagt sig? Ja, men då var det inte så jätteaktuellt faktiskt för det. Men det här är i alla fall vad jag vet och hoppas och vill för nästa år. Så hoppas att ni får en jättefin dag. Glöm inte att trycka på tummen upp eller kommentera eller trycka på någon föregående video. Eller någon annan video. Eller så går ni och lägger er för klockan är säkert jättesent. Så får ni en jättebra dag. Så hörs och syns någon annan gång. Pussar och kramar.